Vi sa just det, jag har inte bestämt mig om det är Micke Persbrandt som kör nu eller Gunvald. Men vi kom på att om det är Gunvald, då åker han på sexan fullt runt. Det är Gunvalds skägg, va? Officeren är Gunvald. Så det får ju bli han alltså. Jag ser inte ut så här. Det är ju 3,5 liters motor där, så att han är ju lite morrig så när man går på gasen. Ja. Säga upp han lätt alltså, jasslet. Jag skulle vilja ha mera bromsar fram. Det här är min första, va? Det är en positiv film.